Hej, hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Darko Please. Och idag så ska vi spela Golf with your friends på första banan som någonsin kom med en liten twist. Jag har med mig Rasmus. Hej, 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 hej. Hej. Dunk heter den här. Man ska hoppa in i mål alltså. Par. Ja, det är klart du fick. Hej! Ogi! Ja. Alltså... Oj! Va? Par! Double boogie! Oh yeah! Jag var för nära basketkorgen på den första, så jag... Hoppla! Vi tänkte likadant, eller vad? Men jag ligger ju inte jättesexigt. Par! Ja, jag fick inte komma i. Är collision på? Det vet jag inte. Jag tror inte det. Det hade varit kul om någon försöker dunka och så kommer någon annan och bara nej, nej, nej. Nej, jag hoppar för tidigt. Jag kommer inte komma fram. Jag hoppade ut. Men jag ligger ju under korgen. Det går ju inte. Ja. Nej! Double boogie! Ja, min boll ligger kvar där. Den tyckte synd om sig själv. Det här var ju jättekonstigt, Rasmus. Ja, men vi har kommit i mål. Det kommer aldrig gå. Stanna! Nej! Men hoppa över korg, aset. Så. Du, buggy. Men det är jämnt, eller vad? Ja. Men det här kommer aldrig gå. Men där ligger jag ju inte jättebra. Nära. Hoppa över. Hoppa för kort. Och du är under korgen. För jag så här. Det var bara lite irriterande. Jag tittar på dig liksom i sidled för att så här, lära mig sådär. Boll. Nej. Och på pinnen i alla fall. Oh. Där har vi den. Boogie! Boogie! Boogie, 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 boogie. De har flyttat på... Där. Men jag ramlar ner då, för jag är sämst. Jag åkte ut. Ja, men jag skjuter för löst då, så jag kommer inte upp. Där ja, det var här jag ville ligga faktiskt. Jag la mig under korgen. Ja, tack. Double boogie. Hur går det för dig egentligen? Fråga inte! Yay! Där satt den! Se! Det är jämnt. Du tog kapp. Ja. Så fort du tror att du har koll så har du inte koll längre. Jag vet att den där är... Kom igen då! Nej, ja, jag är på nära korgen. Jag ligger inte så jädra illa. Jag var tydligen under korgen. Nu ligger jag bättre. Dubbel. Men jag studsade på kanten! Ja. Nej. Jag studsade på kanten! Ja, men det här är ju löjligt! Jag tror du får sluta spelet. Balla den. Du får gå straight for the basket. Hela poängen med att man har en planka bakom i basket är ju att man ska valla. Det är sant. Men tjej fick det. Ja, Du tänkte så! Hur tänkte du? Jag tänkte göra som jag brukar. Men då måste man vänta jättelänge på att de ska snurra synket så man kan skjuta förbi. Par! Kan de synka upp? De vet inte hur det fungerar. Det är liksom att försöka dammsuga. Men med en trumpet. Ja, okej. Okay, jag tar det där. Nej. Nej.
Det... Där ligger du inget bra. Där ligger du inte heller jättebra. Upps. Där ligger du ännu sämre. Ja, snart. Snart. Yay! Ja, där kom det. Du gick om mig. Eller om... Men det här blev ju inte jättebra. Stanna då! En gamla kurv. Ja! Par! Par! Ja, men det är en jämn fight här. Vi tänkte samma. Ja. Du hamnar dock mycket bättre än mig. Men tror du att det spelar någon roll? Nej. För jag är ju för dålig för att kasta sten. Så, par. Ja, men nu ligger jag under korgen. Nej, tekniskt sett ja. Tekniskt, yes. Jag kan inte jag avinstallera det här spelet efter det här, faktiskt. Du tänkte det? Ja, det känns lika bra faktiskt just nu. Du ger upp på livet. Nu måste få ett njurslag. Fast inte skönt. Där ja! Där! Hur? Oj. Ja, men kolla den här nu. Är du rädd? Det var inte vad jag tänkte. Jag tänkte valla i väggen och sen tillbaka. Blev inte riktigt så. Hejdå. Så. Var inte den i? Okej. Nej, den åkte ut. För att varför inte, tänkte spelet. Okej. Visst är det full fräs, medvetsmajonnäs? Nej, ja, nästan hole in one. Inte in i hörnet. Oop! Inte ut i alla fall, tack. Nej. Örn! Par. Hur? Du är ju bara hur? Hur vadå? Men jag lägger mig här då. Sådär ja! Jag vet inte var du ligger, men jag misstänker att det inte är ett bra ställe. Ja, man kan ju skuttla hoppa extra här, så det var inte så farligt. Ja, men nu står jag så löst, så hälften hade varit nog. Men det är lugnt, vet du. Du siktar som en kratta då, så är det lugnt. Ja. Stanna, säger jag. Så, par. Alltid något. Inte par. Du kommer inte få lov att valla in den. Jag kommer inte gå. Så ja. Ja, men tog bara 8 slag. Och det roliga var att det var typ i kapp, men sen skulle jag åka runt här in i det där. Ja, men där ja. Där ja. Nej du. No! Men nu ligger jag... Som ett med här. Så, par. Inte par, hur låter det? Sämre. Ja. Skulle nästan vilja påstå att det kan vara en double boogie. Satt du den? Nej. Gjorde du? Nej. Men jag kommer inte in i hålet! För jag sitter fast! I vinkelvolten! Det här spelet, Rasmus. I believe in you, Det är ju inte jag. I början så var det hur lätt som helst att sätta skutten. Sen blir jag sämre på det med tiden. Inte ut här i... Hopp! Hur hann du hoppa innan kanten? Så ja. Där la jag mig. Ja, men det är lugnt, för jag ska ligga ner och sprattla som en död fisk en stund. Men det går ju inte. Yay! Yay! Jag var här 3 slag snabbare, men ändå. Nej, men vi hinner till en bana till på det här, va? Ja, det tycker jag. Ja, då tar vi en paus här.
Sådär, då var vi tillbaka på Twilight någonting. Med vackra bollar. Jag fick ett ägg. Och du rullade också fram en bit också. Ja, klart du gjorde. Där. Nöjd. Där ja, ut i... Nej! Nu, Och den studsar hysteriskt mycket. Ja, vi slog på extra bounce också. ja. Yay, bara... Yay! Jag inledde med en stark ledning här. Det känns bra. Oh ja. Där. Där, det var hit jag ville faktiskt. Där la jag mig. Jag satt där den! Va? Ha! Fanns ju ingen rättvis i det där kan jag berätta för dig. Går det bra eller? Nej. Men jag kommer hit till slut. Ja. Jag vet inte hur du lyckades med två, men... Jag vet inte. Ja då. Kom igen då. Kom igen då. Funkar. Var tog du vägen? Ja, kom hey, hey. Nu. Där är du ju nästan en boll. Bara nästan. Det är därför jag redan ligger på 5 slag. Bong, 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 bong. Studsningarna hjälper ju inte. Rulla då. Ja. Ja, men vi drar den på en 5 då. Det går ju fantastiskt det här. Ja, så jag ökar med ett slag per... Nej, hej då. Ja, men jag stannar här nere då. Ja, men det kan jag sluta studsa detta århundradet? Håll! Alltså, sluta med din god-mode i udda... Alltså, det är ju som åka berg-dalbana där, Rasmus. Och så har det spelat en nätkod från helvetet också, så att du åker runt över halva kartan. Där! Hörde jag en rage-bonk? Ska se här. Och så landar vi... Och så nej. Vi känner ut dit. Men, nej. Är det här gången jag... Har jag vunnit någonting än? Det har jag inte, va? Någonsin. Jo. Jag har det. Vann du inte när vi körde Custom Shapes sist? Det kan vara så. Yes! Där satt den. Jag fick inte 14 i alla fall. Nej, det är framsteg. På tal om 14... Wow! Vad? Jag tog i lite för mycket. Här kommer jag! Stanna! Alltså, ja. Hej då! Jag ligger ner och myser en stund. Jag känner att procenten skicklighet kontra tur är... enorm. Fast åt turhållet. Yay! Jag blir bara glad om jag knappar in. Ja, men det går ju inte att träffa det här hålet! Där, det var dit jag ville faktiskt. Du kommer knappa in nu kan jag lova. Blup! Du kom hit till slut. Nej. Nej. Jag siktar rakt, men det är en lugn när man tror att det är rakt. Men jag drar den 14 då. Ja, men jag tog in lite. Det känns bra. Ja. Nu är din favorit igen ju. Ja, just det. Det är bouncy bounce bounce på den här. Yep. Jag vet inte riktigt vart vi ska heller. Ja! Studsa! Jag vet. Och jag satte den nästan på 3. Stanna! Hej! Ni är på banan. Stanna kvar nu. Alltså, jag håller med dig. Nätkoden.
inte fyra! Ja. Hur är det ens möjligt? Jag åkte mer tillbaka än framåt, kan jag säga. Jag säger hålet på efter två. Jag satte den på tre. Va? Ja. Ja, men sådär. Jag vet att jag sätter den inte på tre. Nej. Nej, för då räckte det som ett slag. What? Sådär ja, åtta, stabilt, nu leder du. Det är ett problem. Yay! Förlåt om du hör mig skriva. Folk vill mig saker. Vi är ett ekollon. Ja, då så. Jag åkte ut. Jag landade rätt okej faktiskt. Men hur ska jag komma upp här hade de tänkt? Oj. Sluta studsa. Jag är uppe. Jag är i par. Nej. Du har ju köpt sån här turbärsjuice på slutet. Det är ju tydligt. Alltså vinden har verkligen vänt. Ja. Alltså landar du inte. Nej, men han smyger sig in bakom. Jag studsar. Det hjälper inte. Jag vet inte riktigt vart jag ska. Vi ska över den här backen, men only just. Inte för hårt. Inte så hårt menar du? Jag försöker själv att lyckas. Ja, jag tog typ 1,5. Jag kommer inte ens upp för skarven. Vad är det här? Jag blev tillbakaskjuten. Jag kommer inte upp! Och jag landade här. Kanske kan tjuva mig till flaggan härifrån. Det kunde jag inte. Ja, nu missar han! Nu passar att flyga ut i helvete! Oj! Jag ser flaggan. Jag är vid flaggan nu, på 8 slag. Jag kommer aldrig komma dit, kan jag säga. Jag är i, på 9. Ja, åh, titta där, ja. Oh, nej. Titta där, ja. Alltså, de här studsarna, alltså. Den här bollen. Man tar i det jättelite, det är ingenting. Man tar i... Nej. Nej, ja. Ja. Jag känner viss upprördhet, kan vi kalla det. Kolla din början, liksom. Ja, kolla min avslutning. Va? Va? Jag är i vattnet, kan jag komma upp? Det kunde jag. Du kan också hoppa upp. Jag fick... Nej, för jag fick inte vara i vattnet där. Jag var i vattnet. För att jag... Då blir de sura på mig. Jag får inte slå heller, för jag ligger och glider som en jädra ollon. Ett ekollon. Nej, vi är inte ekollon förresten. Nej, vi är... Nej, vi är julgranskula. Ja, det är vi. Brassa! Nej. Brassa! Nej. Jag kommer nu få 14 på den här. Jag ligger under bryggan och plaskar. Okej, okay. Om jag maxar så åker jag alldeles för långt att studsa ut. Och så tar jag uppe! Lite... Jag är nere igen! Jag var uppe! Nu är jag nere igen. Nu är jag också där, ja. Tack. Nu då? Uppe. Nej! Det var inte så. Nej. Nej, men jag åker över! Tack, jag satte den i alla fall. Jag får 14 här om den inte magiskt går i. Ja. Nu kommer jag kapp lite. Det gjorde jag. Ja, 2 slag. Bra, Patricer. Vi kan klara jag tänkte, det. Jag tänkte att det går fort. Vi hinner det här på den här videon. Det får bli en lite längre video, kan man säga. Ja. Det tog sig så, kan man säga. Fick jag åka ner 2? Ja, okej. Okay. Jag studsar så ner. 3 nivåer har jag studsat ner. Jag också. Nu slutar du inte studsa. Typ nej. Vi kanske inte slagit på bounce. Där studsar ut. Stanna inte då. Skit i det då, bollas.
Pong, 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 pong. Alltså. Va? Nej, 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 nej. Nej. Nu då? Alltså den här icke-bollen. Ja. Ja. 7 gånger. Jag hade läge flera gånger att plocka in poäng där, men sen bestämde mig för att inte göra det. Hej då. Kan jag berätta för dig hur det här gick? Nej! Nej. Va? Ja, men hur fastnar jag här? Ja. Ohohoho! Ja. Men jag har slagit 6 slag också. Nej. Yes. Blup. Jag trodde det skulle bli sämre i alla fall än vad det blev. Skillnad. Det är puck. Nu är det puck. Nej! Nej! Par. Par, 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 par. Oh. Bara för så. Ja, men jag ligger. Ja, men det var ju andra slaget. Jag åkte ju till Borås och tillbaka. Många som har varit i Borås faktiskt. Ja, hon nästan alla åker tillbaka. Ja. Va? Vad är det här? Nej, men jag åker ut. Kom du ner? Ja då. Dein Schmutz. Nej, men jag är tillbaka i början då. Grattis. Oh, vad jag var i, nästan i hålet där. Där! Hej då. Nu får vi se på dig. Double boogie. Hur ser det ut då? Du har, jag slog 5 slag. Så... Ja, man kunde ju så nej, också. Nej! Boink, boink, boink! Nu går tiden, Rasmus. Den tar inte kanterna jättesmidigt. Tar inget annat jättesmidigt heller för den delen. Så. Jag kommer... Men jag passade 100 då. Ta den legitima vägen då. Jag har inte för att det kommer att funka. Men man ska inte ner här eller? Alltså flaggan är snett bakom oss när vi börjar. Jag tänker försöka studsa över här, men det går inte bra. Det tänker jag också. Jag studsar över men inte där jag vill studsa över. Jag kommer inte upp överhuvudtaget för att det har inte jag förtjänat. Ja, men nu är jag nere här istället för det var ju ingen för... Nej, men jag hoppar ut så lugnt. Jo, det gjorde jag, tack. Det gjorde jag också. Om vi inte får 14 på den här så är jag banna mig imponerad. Vi ska ett jädra under till då. Hoppla! Jag träffade en svamp. Men den här gången åkte jag till fallet rätt håll, så det var ju framsteg. Det börjar bli tajt nu, Rasmus. Ja. Vi har inte kommit närmare. Nej. Jag har kommit längre bort. Mycket längre bort nu. Hejdå! Om inte tiden tar slut på mig så... Ja, du har 1 slag på den nu. Ja, men jag åker tillbaka då. Gjorde du bra? Inte ett dugg. Jag fick bara slut på slag. Ja. Ja, ja. Sådär ja. Ja, det var bra. Stabil. Ja. För hårt! Förlöst. Hej då! Jag flyger så förbannat på taket! Japp. Yep. Men jag kommer inte upp heller. Jag är i vattnet och härjar. Jag var nästan... Jag lite mer än 2. Ja, men nu kommer tillbaka till början alltså. Där då. Nu. Nej, men jag, hur flyger jag dit? Nej, hejdå. Jag fick i alla fall åka ner i stuprännan.
Ja, men jag flyger. Jag har inte jag lyckats göra den. Jag sänkte dem på 8. Hej då! Alltså, ja. Alla slag har varit likadana så här långt. Nej, titta, jag fastnade. Sen började den studsa och så studsade den. Japp. Nej. Ja, vänta. Men jag strokar ut på den här också då. Ja, det går bra. Nej, det känns stabilt faktiskt. Det kommer att vara nytt rekord i många slag. Jag vet inte riktigt vart man ska. Tillbaka från där vi kom, så att säga, på något sätt. Men ska man ner i vattnet och åka? Nej, du ser flaggan till höger. Ja. Från... Eller höger, det är lätt att säga. Jag vet inte var du kollar, men... Ut. Jag har avancerat, där kommer du. Där åker du. Jag hade förhoppningar. De infriades ej. Jag åker på kant, där åkte ut. Alltså jag har... Oj. Jag har där nu så. Jag tror man bara 7 slag och tar mig hit. Ja, men jag... Men jag kommer inte upp, för det studsar ut åt annat håll. Jag är... Jag är uppe i alla fall. Nej! Va? Du var i för mig där. Inte för mig, men jag kommer i alla fall. Det var ju alltid någonting. Åh, sista hålet. Jag behöver bara ta in... Var det 14 slag? Ja, typ. Ja. Så om jag sätter den på 0 och du strokar ut? Ja. Vart ska man? In hit till höger. Inte där dock. Wow! Kan den sluta studsa så mycket? Nej. Oh, jag kan. Yes! Tada! Oh, nej. Då satt jag i en prekär situation. Jag tror på det här slaget nämligen. Bortsett från att det studsar något så förbannat när man kommer fram. Ja, det är ändå en sned backa där. Den vill verkligen inte stanna kvar. Ja, men där, nu passar det att chilla in sig. Ja, där ställde du dig. Ett slag. Nej, det hade jag inte. Ja, nej. Och det blir inte så. Det blir en lite längre video det här. Det blir nästan en halvtimme. Så är livet ibland. Nåväl, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det och lämna tumme upp. Så ses vi i nästa video. Jajamensan, tack så mycket och hej då.